Jag bara älskar att måla. Det är som alla problem bara försvinner och jag gör min grej. Flera timmar varje dag sitter 12-åriga Maximilian Svensson, eller Maxi som han kallas, vid sitt skrivbord och målar akvarell. Jag försöker måla hela tiden. Vad är svårast? Det är att hitta vad man ska måla. Alltså själva motivet? Ja, det är, jag tycker det är väldigt svårt. Men just nu verkar du ju vara inne på båtar. Ja, jag vill bara träna in det så att jag kan det. Intresset för akvarellmåleri fick Maxi Svensson när han var 8 år och såg konstnären Lars Lerins tavlor. Och vad var det med hans målningar då som du tyckte var så bra? Nej, det är väl att han får det här djupet och ljuset och så. Maxi skickade en av sina bilder till Lars Lerin och fick svar. Tusen tack för underbart fin akvarell. Lycka till med konsten och livet. Wow. Kontakten resulterade i att Maxi Svenssons akvareller nu visas på Lars Lerins konsthall Sandgrund i Karlstad. Det var jättekul och helt overkligt att få ens möjligheten att få ställa ut där. Mm. Hur var det att träffa Lars Lerin? Det var faktiskt overkligt. Vad säger du om all den här uppmärksamheten då? Det är faktiskt kul. Det är faktiskt bara kul. Var det här din första björk? Ja. Och sen har du nu då förfinat björktekniken. Ja. Så den här gjorde jag för ungefär 4 dagar sedan. Tycker du att du har hittat din stil? Nej, inte än. Det tycker jag faktiskt inte. Men jag vill jättegärna. Och har du någon dröm? Ja, det är väl att komma in på en konsthögskola och bli heltidskonstnär, akvarellkonstnär.